tak över huvudet, stöttande ord och ett saftigt lån. När Lotta Lundgren skilde sig kom ingen mindre än Leif GW Persson till undsättning. Det är i tv 4 s Renés brygga som skådespelaren och programledaren berättar om vännen Leifs stöd under separationen. Lotta Lundgren säger bland annat att Leif GW Persson erbjöd henne husrum och pratade stöttande med henne. Men han kom inte bara med vänliga ord. Han gav henne också ett ekonomiskt erbjudande. Programmet gästas också av Leif GW Persson själv som bekräftar att han erbjudit sin vän pengar. Enligt Lotta Lundgren ska det ha handlat om ett lån på ett par miljoner.